God morgon, hörs jag? Ja, det verkar vara så att jag hörs. Ja. Välkomna till den här Zoom-frågestunden och genomgången också av inlämningsuppgift nummer 2 som var deadline i fredags. Den här gången tänkte jag börja med att prata lite allmänt om uppgiften, några saker som jag har sett. Sen kommer jag inte gå in i detalj på lösningen, utan om ni har frågor, ni har ju fått kommentarer de flesta av er på era uppgifter, och om det är någon som har några frågor då, så ställ gärna dem så ska jag försöka svara på dem. Och sen kan det hända att Haddi som ska ha inlämningsuppgift nummer 3, 4 och 5 tittar förbi också på mötet. Jag ser honom inte än, men han kanske dyker upp lite senare. När det gäller uppgiften då, ni får som sagt fråga saker, men jag tänkte börja med att prata lite då. En sak som jag har märkt att många har glömt, det är det här med målgrupp. Det stod i uppgiften att man skulle bestämma en målgrupp för uppgiften, eller rättare sagt för rapporten. Vem är det man vänder sig till när man skriver? Och så skulle man ange det i rapporten. För att det är ju så att vad man skriver och hur man skriver kan bli väldigt olika beroende på vem man vänder sig till. Om man ska förklara för någon som håller på med databaser och kan e-diagram, eller om man ska förklara för någon som aldrig har sett ett e-diagram förut, då måste man ju börja med att förklara vad de här diagrammen betyder för något. Så att det blir väldigt olika sätt att skriva beroende på vem man vänder sig till. Det är en sak man får tänka på när man skriver. Så att tanken var att ni skulle tänka på det när ni gjorde den här rapporten. Det var den första saken. Sen en detalj som kan vara bra, det är att man på sitt diagram eller i sin rapport på framsidan skriver rubrik, namn och datum. Man kan ju tycka att ja, det är, namnet står ju i mejlet och rubriken, det vet man ju vad det är. Men sparar man filen med rapporten i en katalog eller kanske till och med skriver ut den, och då försvinner ju den informationen. Och därför är det bra att det står på själva pappret då vad det är för någonting och vem det är som har gjort rapporten. Sen kan man ju också tänka på att försöka göra ett snyggt inskannat e-diagram. Jag har fått en del bilder som är lite marginella, eller ska vi säga. Det har varit svårt att ens se vad det står. Så ett tips är ju den här Adobe Scan-appen som man kan använda. Eller att man, om man bara tar en bild, att man gör det rakt uppifrån och med pappret man ska fotografera centrerat och väl belyst. Det blir väldiga skillnader bara sådana enkla saker. Om vi sen går in lite på innehållet i uppgiften då, de har fått in där. Så, en sak som det är lämpligt att tänka på, det är ju det här med förklaringar. Jag har pratat om det förut, att rita ett många till många samband, så ja, det betyder att det är ett många till många samband. Men vad innebär det för någonting? När man har ett många till många samband mellan, låt oss säga, saker som finns i rum. Ja, betyder det då att om det är många till många, ja, många saker, flera saker kan finnas i samma rum samtidigt. Och i ett och samma rum kan det finnas flera saker. Men det där med att samma sak kan finnas i flera rum, är det för att det är ett långt rep som ligger utlagt genom rummen? Eller är det kanske för att det är någonting som ligger i dörren mellan två rum? Eller är det för att det är en historisk databas? Jag anger var saken har funnits över tid. Eller är det kanske så att det är en typ av sak, så att rep kan ligga och skräpa i ett antal olika rum? Men jag har liksom en gemensam typ som heter rep, som då finns i flera rum. Egentligen så är det tanken är att det finns ett rep i varje rum, men jag har en gemensam typ. Det är en sån här sak som man måste förklara. Det syns ju inte i diagrammet, bara för att det är ett många till många samband. En annan sak som man kan tänka på, det är ju exakt hur man formulerar sig. Det står väl i uppgiften, har jag för mig, att saker kan innehålla andra saker. Och då har ganska många gjort ett samband som heter kan innehålla. Saker kan innehålla andra saker. Så står det kan innehålla i den här diamantboxen. Men vad betyder det då? Betyder det att de här andra sakerna är tillräckligt små för att få plats i den här väskan eller vad det är? Eller vad betyder det för någonting? Och
har man inte lagrat någonstans vilka saker som faktiskt finns. Så det är också en sån där sak som har att göra med hur man skriver, att man ska försöka använda precis de ord som säger det man menar. Ytterligare en sak som jag tänkte på, som jag såg, det är att det här med om vi går över till min whiteboard här. Det finns flera sätt att rita, särskilt det här med arv. Och vi har ju ett lite förenklat sätt, kan vi säga, det här. Till exempel att fordon kan delas in i bilar och lastbilar på det viset. Sen har vi det här sättet, fortfarande fordon. Och fortfarande bil och lastbil. Men här så har vi en lite mer uttrycksfull notation. Och vi skriver med det här, som betyder att det är disjunkta delmängder. Det vill säga, det finns inte några bilar som eller det finns inte några fordon som är både bilar och lastbilar samtidigt. Och vi har också det här med fullständigt deltagande, som säger att fordon måste vara antingen bilar eller lastbilar. Vi har inga båtar eller liknande saker som varken är bil eller lastbil. Och det där är ju lite mer uttrycksfullt än vad man kan göra i de flesta vanliga programmeringsspråk som Java och C-sharp, som är objektorienterade och jobbar med superklasser och subklasser och arv mellan dem. Men man kan normalt inte ha överlappande subklasser i vanliga programmeringsspråk. Och däremot den här fullständiga specialiseringen, då brukar man tala om abstrakta basklasser, att det är en abstrakt klass. Man kan inte göra ett fordon som bara ett fordon, det måste vara en bil eller en lastbil. Men i och med att databaser är tänkt för data då, så har vi en lite mer uttrycksfull notation. Och en sak till som jag tänkte på, och det är att om man ritar de här arven, så rita gärna under entitetstyperna, under överentitetstyperna. För jag har sett en del sådana här, och då blir det lite rörigt här om vad är det som är arv och vad är det som är samband. Så har de gärna under, ha gärna under entitetstyperna, under överentitetstyperna. Så, det var de saker som jag tänkte på när jag rättade uppgiften. Och har ni då några frågor, så välkomna att ställa dem. Ja, en fråga kommer. Jag pratade om att det finns samband med objektorienterade programmeringsspråk, som Java till exempel. Men kan man använda ER-diagram för att beskriva hur klasser funkar och så vidare i dessa språk också? Ja, det går att göra. Det är ju samma princip lite grann där, med att det finns dels arvshierarkier med klasser, eller om man vill kalla det entitetstyper, det är ju egentligen samma sak. Och att man har kopplingar mellan sen instanserna av dem. Det funkar ju även i programmeringsspråk. Sen är det kanske inte så vanligt att man ritar ER-diagram, utan då brukar man ha UML istället, som också är ett sätt att rita. Det är lite annorlunda, men principen är egentligen samma som för ER-diagram. Men ja, visst, det funkar att använda ER-diagram. En skillnad som finns mellan ER-diagrammen och UML då, det är att ER-diagrammen beskriver bara data. Det här med beteende, hur saker ändras i databasen. Till exempel det här med att monster dör och försvinner, som stod i uppgiften. Det går inte att rita ER-diagram, men i en del andra notationer så kan det finnas sätt att rita det. För inlämning 3, vad menar du med lättförståelig utskrift av tabeller? Jo, till exempel så här. Om jag har en tabell som heter båtar, som har, varje båt har ett unikt nummer, ett namn som inte behöver vara unikt, och låt oss säga en längd
båt nummer ett, Titanic, är 300 meter lång. Båt nummer två, Enterprise, är också 300 meter lång. Och båt nummer tre, som också heter Enterprise, den är en liten gummibåt, så den är 2 meter lång. Det där är en lättbegriplig utskrift av tabellen. Man ser liksom båtar, jag har den här nummer, namn och längd. Och här har vi lite exempeldata. Så det där är vad jag menar med en lättförståelig utskrift. Hittar ni på något annat sätt som ni tycker är bättre, så får ni gärna använda det. Men det här tycker jag då ger en ganska bra överblick. Om man sen kopplingar mellan flera tabeller, så kan man ju till exempel rita på det där viset. Eller hur man nu vill göra. Men det första med lättförståelig utskrift som jag tänkte mig, det var ju det där. Ska man göra tabeller med hjälp av DBVisualize? Det får ni förstås gärna göra, men jag tror att det står i uppgift 3 då att man ska ha sådana här create table-kommandon. Create table, båtar och sen nummer, integer, bla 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 bla. Och jag är lite osäker på hur det funkar i DBVisualize. Jag tror att man kan skriva create table i rutan för SQL-frågan. I annat fall får man använda batch SQL. Men mitt tips överhuvudtaget är att man skriver alla sina kommandon på en fil. Alla sina create table-kommandon. Att man sedan antingen kör den filen eller kopierar och klistrar in i antingen batch SQL eller DBVisualize. Så att man har de här create table-kommandona färdiga. Färdiga på en fil eller i ett dokument, eller hur man nu ska säga. Det är ju så här att man kan jobba sig fram med alter table, liksom skapa en tabell och sen komma på att ska man kolumn till, då gör alter table. Men det blir väldigt mycket lättare om man kör alltihopa i ett svep. Man har ett antal create table-kommandon som finns på en fil, så att det är lätt att köra dem på nytt om man behöver. Så ni får välja om ni ska köra DBVisualize eller Batch SQL, beroende på vad de klarar av. För att DBVisualize klarar inte riktigt alla kommandon som Batch SQL klarar. Och jag är osäker på hur bra den är på create table. Okej. Nästa fråga jag fick är om det här med trevägsdiagram. Hur det ska vara istället för trevägsdiagram. Det handlar väl om det här med saker. Att saker kan finnas både i rum, och saker kan finnas i andra saker. Och saker kan bäras av figurer. Och om vi då ritar någonting här. Nu ska vi se, jag ska sudda bort alltihopa. Så. Vi har sakerna här. Vi har... eller vänta, jag gör på det här viset istället. Vi backar. Jag ritar sakerna här borta. Och så har vi saker som kan finnas i rum. Saker kan finnas, det vill säga bäras av figurer. Och sen kunde de finnas inuti varandra också. Och då är det ju lätt tänkt att man ritar så här någonting. Ja, sakerna finns i rum, och så kan de finnas i figurer, och så kan de finnas i andra saker också. Så att vi får ett fyrvägssamband. Eller att man har ett trevägssamband om man inte tog med figurer eller något sånt. Problemet med det här är ju att det säger att vi behöver 2 stycken saker, ett rum och en figur, för att sånt här finns i samband. Och om ni har tittat på exemplet med biofilmer, att gå och titta på film, en person ser en viss film på en viss biograf. Ja, då har man ju ett trevägssamband mellan personer, filmer och biografer. Och alla 3 sakerna måste finnas med i en instans av ett sånt här samband. En viss person går till en viss biograf och ser en viss film. Man kan inte gå till en biograf och inte se någon film. Det måste vara en film med. Och samma sak är det här då. Det här repet här kan inte ligga i ett rum utan att man samtidigt går och hämtar en figur som står och hjälper till med att finnas i rummet, och en sak till för att få ett fyrvägssamband i mitt exempel här. Och på riktigt då, det man borde rita istället, det är mycket enklare. Vi tar bara bort
det vi ritade. Och så säger vi då att ja, sakerna kan finnas i rum. Sakerna kan finnas i figurer eller bäras av figurer. Och dessutom var det så att sakerna kunde finnas i andra saker. Och en och samma sak, om vi antar att det är enskilda saker, så det är inte typen av sak utan en enskild sak, kanske bara kan finnas i ett rum åt gången. Och samma sak med de andra sambanden här då. Men det är alltså tre olika i-samband, det är inte ett sammanbyggt flervägssamband. Sen kommer ju förstås den där saken som säger att en och samma sak, ja, antingen så ligger den i en annan sak, eller lös och skräpar i ett rum, eller så är det en figur som bär på den. Och då får man på något vis ange att ja, det är bara en av de här tre sambanden som varje enskild sak samtidigt kan vara med i. Okej. Ja, en fråga till där. På sista frågan på hemtentan som vi fick titta på, som då visar hur en kommande tenta kan komma att se ut, så fanns det en fråga om att ange tre stycken olika databashanterare som passar till tillämpningen. Och hur ska man resonera då? Ja, tanken är ju den att till att börja med ska man känna till tre databashanterare. Det kanske inte är så svårt. Och sen ska man förstå lite det här med olika tillämpningar. Till exempel hur mycket data, hur många samtidiga användare det är. Och hur passar olika databashanterare för det? Till exempel SQLite som man har i sin telefon. Om man har en Android-telefon i alla fall. Som är tänkt för ganska små datamängder och ganska enkla databaser. En app som behöver spara lite data lokalt på telefonen. Den kanske inte passar för en databas med många olika användare. Det är egentligen en enanvändardatabas för en person åt gången eller en app åt gången. Medan en databashanterare som till exempel Oracle eller SQL Server eller MySQL passar jättebra för väldigt mycket data och samtidiga användare. Så att man ska ha lite koll på olika databashanterare, vad de är bra för, och förstå det här med att tillämpningar, ja, om det var, nu kommer jag inte ihåg vad tillämpningen var, jo, men det var väl coronavirusspårning eller sånt där. Många användare som sitter och jobbar samtidigt med det, och kanske väldigt mycket data att hålla reda på, så att ja, då passar ju inte en databashanterare som SQLite. Och Microsoft Access är också en sån här databashanterare som i första hand i alla fall är tänkt för ganska små datamängder och få användare samtidigt. Okej. Ja, det är inte så jättesvårt att vara, fortsätter jag. Bara några få enkla argument, varför och varför inte, om man ska, ja, helt enkelt begripa att det finns olika databashanterare som har lite olika egenskaper. Ja, man ska även göra den tillgänglig via webben, är nästa fråga. Eller som var med på tentan. Vilka metoder är det jag syftar på där som man kan ange? Låt mig bläddra lite grann här, ska vi se om jag kan hitta den tentan. Där har vi den. Så ska jag dela ut. Där har vi exempel hemtentan som gick i, inte just den här kursen, men en liknande databaskurs. Och då är det uppgift nummer 6. För att underlätta arbetet med sjukdomsdatabasen
Vill man göra den tillgänglig via webben, ange tre principiellt olika metoder för att åstadkomma detta. Alltså inte produkter, utan beskriv kort hur metoderna fungerar. Ja, det jag tänkte på där, det var att hur gör man då för att få en databas tillgänglig på webben? Jo, man behöver på något vis koppla den till webbservern. Här har vi också... man behöver koppla den till webbservern. Och då finns det lite olika sätt att göra det på. Ett sätt som är ganska gammalt, som var det man hade i början, det är sådana här CGI-skript eller CGI-program. Där istället för att hämta en webbsida från disken på webbservern, så tar man fram den, så har man ett program som man kör, ett så kallat CGI-program eller CGI-skript. Och det är utmatningen från det programmet som blir HTML-koden i webbsidan som man visar. Det var ett sätt som jag tänkte på. Ett annat sätt är att ha i webbservern att den man kan utvidga den genom att bygga in nya moduler. Man skriver programkod då, som jobbar med koppla upp sig på databashanteraren och hämtar saker. Och sen finns det ett tredje sätt då, som om man i webbservern har stöd för att integrera SQL i webbsidan. Alltså ungefär som man har en tagg som säger H1 för att här kommer en rubrik då på högsta nivån 1. Så kan man också ha en tagg som säger SQL-fråga. Och istället för att skicka den taggen till klienten så körs den på webbservern genom att koppla upp sig mot databasservern och hämta data därifrån. Och vi kan prata lite grann om det då i samband. Om man tittar här nu på en vanlig webbsida som till exempel den här, så ska vi se om vi kan visa källkoden till den här sidan. Var har vi det någonstans i Safari? Safari. Jag tänkte jag skulle lyckas visa HTML-koden som är den här webbsidan här, men jag är inte så van vid Safari så att jag vet inte riktigt hur man visar den. Oh, nej, det får vi göra någon annan gång. Jag hittar inte sätt att visa källkoden. Vi går vidare till en annan fråga istället här. Känns inte det jätteosäkert om en klient kan köra egna SQL-frågor? Nej, tanken är ju inte att klienten kör SQL-frågan. Utan det är i webbsidan som ligger lagrad på servern i form av HTML-källkod. I den HTML-källkoden så finns det man kan kalla servertaggar. Som alltså inte ska skickas till klienten, utan istället är det servern som kör det där. Och jag som är PHP. PHP är då ett programmeringsspråk som man kan använda för precis det där att köra till exempel SQL-frågor eller annan programkod mitt i en HTML-sida. Okej? Står det här i boken eller? Ja, låt mig kolla. Jag ska se var det står någonstans. Ja, det finns ett kapitel 19 här som heter databasbaserade webbplatser som handlar precis om hur man kopplar upp databasen på en webbsida för att
Det är ju egentligen så som är det vanliga sättet nu för tiden, att man jobbar med databaser som vanlig användare. Man sitter ju varken och skriver SQL eller kör något specifikt program, utan det brukar vara så att man går via webben. Okej. Okay. Ja, det kom en fråga till här om lagrade procedurer. Är lagrade procedurer oftast att föredra över att programmet skriver SQL-frågorna själv? Ja, det beror ju på. En lagrad procedur är ju egentligen SQL-kod som man har sparat på databasservern, och så kan man köra det som ett paket istället för att skicka en fråga i taget. Och det har ju nackdelen att det blir krångligare. Det är inte bara att skriva in en fråga i sitt program och skicka iväg den, utan man ska spara den som en procedur. Å andra sidan har man fördelen att det kan i vissa fall vara snabbare att saker ligger på servern istället för att man måste skicka dit dem. Och har man flera olika program som jobbar med samma databas, så slipper man att varje program har sin egen kopia av koden, med allt problem som det innebär när man ska ändra in och så vidare. Så att det beror på. Men det finns ju en fördel att den ligger lagrad på databashanteraren själv, så att den finns på ett, all koden finns då på ett centralt ställe. Men är det bara enkla stoppa in saker i databasen grejer, så kanske det är onödigt att hålla på och krångla med en lagrad procedur för det. Okej. Okay. Nästa fråga handlar om transaktioner. Visst vill man se till att när programmet gör en transaktion, så måste den göra det så snabbt som möjligt för att inte blocka. Och ja, det är riktigt. En transaktion är ju ett antal SQL-satser som hör ihop. Säg till exempel att man flyttar pengar från ett bankkonto till ett annat. Då ska man först dra bort pengarna från ena kontot och sen lägga till i andra kontot. Och det kan göra att man måste låsa en del data för att andra transaktioner inte ska gå in och ändra i sakerna samtidigt som man håller på att ändra. Och det är ju förstås så att har man det där låset ligger kvar en lång tid, då kan andra transaktioner behöva vänta. Så att det är riktigt att transaktioner ska vara korta, och de ska helst inte vänta på en användare som kanske går iväg och äter lunch eller någonting. Så det stämmer att transaktionen ska vara så kort som möjligt. Man ska börja med att samla in den information som behövs. Vilket konto ska vi flytta ifrån? Vilket ska vi flytta till? Hur mycket pengar och så vidare. Och sen så startar man transaktionen, kör alltihopa och avslutar. Så det är riktigt, det ska vara en kort transaktion. Okej. Nästa fråga. Stämmer det verkligen att MySQL, eller MySQL som alla säger, fast den egentligen heter MySQL, att den inte är ACID, det vill säga att den inte har ACID-transaktioner? Nej, det var ju så förr att den var... hade väldiga begränsningar på hur bra de här transaktionerna sköttes. Dess atomicitet och deras atomicitet, isolering och så vidare. Nu så har den... jag ska inte lova att det inte finns några brister fortfarande, men ja, den har bra transaktioner, och jag tror inte att det är några allvarliga begränsningar i vad den kan klara av att göra. Så att, nej, jag tror inte att det stämmer att den inte har ACID-transaktioner. Var kommer den uppgiften ifrån? Ja, då ska vi ta och titta. Ja, det är min egen webbkurs där det står att den inte har transaktioner. Låt mig gå in och kolla där. Det kan ju vara så att det här är en... lite äldre sida i den webbkursen. Bläddra, bläddra, bläddra. Databasteknik, webbkursen. Här har vi webbkursen, och
Här har vi transaktioner. Nu är det ju så att den här webbkursen är en lite äldre upplaga så att säga av det som sen står i databasboken. Och tittar man på senaste ändring så står det 2005 där, så att den webbsidan är 15 år gammal. Och som sagt då, MySQL var lite dålig på sånt i början, men de har ju utvecklat den väldigt mycket, så att jag skulle nog inte tro att det gäller ens numera att den inte har... Jag tror inte att det är något problem med transaktioner. Vi ska titta på... Ja, här har vi det. Till exempel när MySQL känner för att inte ha transaktionshantering. Även om det går att åstadkomma en nyare version. Ja. Den var ju från början en ganska enkel databashantering som inte hade ganska många olika saker. Men nu så har den som sagt utvecklats då, så att nu så tror jag inte att det är något problem att åstadkomma riktiga ACID-transaktioner. Okej. Vilken databashantering ska man använda som funkar bäst med ACID? Det är nästa fråga. Och ja, jag skulle väl säga så här att de flesta databashanterare av de här större som Oracle, MySQL, Postgres, SQL Server, DB2 och så vidare har bra ACID-transaktioner, och det är ju liksom ganska känd teknik hur man gör. Det som skiljer dem åt det är mer detaljerna. Dels förstås hur effektiva de är på att jobba med lås så att det blir bra prestanda. Och även finesser som de har, till exempel SQL Server, Microsofts stora databashanterare, där man kan ange isoleringsnivåer emellan. Jag tror att det är en sak som ingår i standarden egentligen i SQL, men alla databashanterare har inte det. Så att man kan ange hur mycket ska man låsa och hindra andra transaktioner från att jobba samtidigt. Men jag skulle nog säga att alla stora vanliga databashanterare har bra ACID-transaktioner. Okej. Det kom en fråga om en kurs som heter Databasteknik 2. Den ingår inte på ert program då, så att ni kommer att läsa den som en del av programmet, utan den får man då läsa som en enskild kurs. Jag vet inte om det går att räkna in den i sin examen och de här poängen och så, men det är normalt en kurs som går enskilt, ja, som enskild kurs. Och det är då en fortsättningskurs om databasen. När går den? Jo, den går på våren som distanskurs under hela våren. Den går till exempel nu. Så att den kommer förmodligen, om inget ändras då, att gå på våren hela vårterminen nästa år. På kvartsfart blir det då, så att man har hela vårterminen på sig att läsa den. Okej. Nästa fråga som kom i chatten här. Jag pratade förut om att vi skulle ha en uppgift i slutet på kursen som handlade om att göra ett program i Python som använder en databas. Det finns ingen sån uppgift uppe nu, nej. Jag hade tänkt att jag skulle prata in en liten föreläsning om det, en liten lektion på Zoom kanske, som visar hur man gör. Och för att jag har haft med det i de vanliga föreläsningarna, men det finns inte med i de här filmade föreläsningarna, så jag tänkte fixa det. Och sen ska vi se om det blir en uppgift också. Det kommer nog inte att bli en inlämningsuppgift, för att jag vill inte lägga in en extra uppgift som man måste lämna in, men jag kanske gör det som en övningsuppgift. Möjligen att den ersätter den där Microsoft Access-uppgiften. Så det kan ändå att det dyker upp någonting. Eller meningen är att det ska dyka upp en lektion i alla fall om Python-programmering och SQL. Okej.
Är det några ytterligare frågor? För jag ser att klockan har blivit efter 11 här och det kanske inte är så många fler som kommer att ställa frågor nu. Jag ser att hade han inte dyka upp här, han skulle ju komma och kanske presentera sig och så. Hadi Bani är alltså den som kommer att ha hand om inlämningsuppgifterna i fortsättningen, nummer 3, 4 och 5. Och tänk på att, eller jag har inte frågat honom i år om hur han svenska är i år, men det, om det är likadant som förut så är det bäst att ni skriver på engelska då, så att han förstår vad ni skriver. Det är också det där med målgruppen, att man vänder sig till rätt målgrupp och skriver på rätt språk. Okej, några andra frågor? Då säger vi tack för idag och så kommer det här på film då på YouTube som de andra frågestunderna också. Okej.